Hej! Det här med att montera in en 4G-router väderkapslat är någonting som vi fortsatt får mycket frågor om just nu. Den här smarta runtomstrålande antennen från QU Wireless, den är en sån lösning tycker jag. Om man öppnar den här i botten så ser ni att här finns det då plats att montera en 4G-router. Till exempel den här kompakta ifrån Teltonika. Och det man gör är att man letar upp rätt antenner och sen så skruvar man fast antennerna direkt här på routern. Och när man är färdig med alla tre antenner så stoppar man in routern här i botten på kapslingen. Sen så trycker man till enkelt på bläcket och då sitter routern där. Sen så sätter man fast nätverkskabeln och då har man alltså möjlighet att spänningsmata allting direkt via nätverkskabeln med Power over Ethernet. En grymt snygg kompakt lösning som kan monteras på fasad eller andra ställen utomhus. Finns också rostfria fästen om man vill ha den på ett fartyg eller mer väderutsatt. Ha det så gott, tack och hej!